filmen kommer jag att göra en liten hylla. Det kan vara en liten mobilhylla eller en hylla där du ställer små böcker. Jag vill att du försöker lokalisera 5 små fel som jag gör i hanterandet av verktyg och redskap och maskiner. Hittar du några fel eller förbättringsmöjligheter? Jag vet åtminstone 5 stycken. Men det kan finnas fler. Så om du inte har hittat några eller bara några få, så gå tillbaka och kolla en gång till och se vad du kan hitta. Lycka till!